skitroligt. Det är skitroligt. Jag ska ta så jävla mycket foton när han kommer. En gädda, han gör sig bäst i mikro. Ta kort nu då. Nej, men jag är pilla mig. Jag tänkte jag ska få lära mig kort. Jag har lång tid för den. Jag får av. Han är sjuk. Två år, nu är jag kört. Jag roligt. Nej, vi har då fått någonting i alla fall vi då. Ja, låg den